Ge oss ut på en resa och kanske få nytt perspektiv på vissa saker ska vi också göra nu, för det är dags för dokumentär. Den här filmen är en skildring av en resa tillbaka till vänner, ett löfte som till slut infrias och ett folk som man inte kan glömma. Vi provianterar för att resa till Ashaninka-indianerna som lever i Amazonas djungel. Helge, köper 10 med en gång. 85 sol för 10 stycken. Köper lite direkt. Fotograferna Hallgrim och Georg är norrmän. Elgi från Island är ljudtekniker och producent. Flynn, assistent och tolk, kommer från USA. Läkaren Oscar är peruan och Torgny är svensk. För att komma till Amazonasområdet måste vi passera över nära 4000 meter höga bergspass. Sen slingrar sig vägen ner på andra sidan och närmar sig floden Apurimac och Amazonas djungel. Längs den här vägen har många blivit överfallna, mördats eller tagits som gisslan. Här pågår fortfarande en kamp mellan den peruanska militären och gerillan, Sendero Luminoso. Vi ska försöka ta reda på vad som har hänt med Torgnys vänner bland Ashaninka-indianerna. Pichari
är civilisationens sista utpost före djungeln. Ja, det är bra. Härligt, jag ska bjuda på ner här. Härifrån ska vi ta oss vidare med kanot längs floden Apurimac till indianernas by. Här är det. Ja. Torgny har följt Ashaninka-indianerna i Amazonasområdet under större delen av sitt liv. Men nu är det över 17 år sedan han senast var här. Under den tiden har krig och terrorism nått djupt in i djungeln, och det har länge varit omöjligt att ta sig hit. Första perioden. Vi kom hem med 700 meter film på 4 månader i Amazonas. 35 millimeter film. 700 meter. Och den var mest vandringsbyter. Ashaninka betyder vårt folk. Det är en av de största etniska grupperna i Amazonas. Ett folk som trots stora svårigheter lyckats överleva och bevara sin kultur och sina urgamla sedvänjor. Vi hoppas få möta Torgnys gamla vänner, hövdingarna Fernando och Amadeo. Det var med stor möda som vi lyckades få alla nödvändiga tillstånd för att komma in i området. Det är Sajamis, de riktiga kampabyarna. Det är över 17 år sedan de sågs. Det blir ett kärt återseende med hövdingen Amadeo. Marta
är Amadeus kvinna. Hon berättar för Torgny att hon har förlorat synen på höger öga. Ashaninka lever fortfarande i isolerade grupper. Ett fåtal talar spanska, så den peruanske läkaren Oscar, som följt med oss från Ayacucho, tar hjälp av Antonio, som kan översätta. Torgny tog de här bilderna när han var här för 17 år sedan. Då lovade han att visa dem när han kom tillbaka. Nu är barnen på bilderna vuxna. Amadeo har blivit en gammal hövding. Flera av personerna finns inte kvar. Många är döda. Amadeos mor, som var som en farmor för hela byn, ligger nu på kyrkogården. Enligt indianernas tro lämnar själen kroppen när kroppen begravs. Den flyger till de goda andarna, och dit är det inte långt. De lever högt uppe på sluttningarna på andra sidan floden. Där tar själen boning i en ny kropp, eller i ett vackert träd, i en blomma eller en fågel, och lever ett fortsatt lyckligt liv. Nästa morgon tar Amadeo med oss till kyrkogården där hans mor ligger begravd. Det moderna samhällets lagar säger att där Amadeo bor måste de dödas kroppar gjutas in i betong. Så nu är farmors själ fångad i betongblocket. Den kan inte flyga till de goda andarna. Nosotros vivimos un tiempo tranquilo. Ahora senderista, Marogra, ahora destruido todo acá en nuestra selva. Con mi tribu nativa Ashaninka y río Eni, también igualito, río Tambo. Y arriba también, pues, esto San Francisco, Rimatambo también destruido también, los senderistas. Ha matado bastante nativos. He cortado también, pues, ha llevado, pues, no se sabe dónde se ha llevado mis paisanos nativos machillengas. También ha matado también mujeres también. El senderista llegaron bonito, bonito cariño, dice, según dijo que acá el que recuperaron bastante Torne. Él dijo así, dice que vamos a tener en nuestro gobierno precedente, que el que está ahora mismo esto, Aníbal Guzmán. Sí. Aníbal Guzmán, sí. Dice que el presidente va a ser para todos los campesinos y nativos también, pues. Pero era, pues, mentira, bastante, es mentira, a creer los nativos, engañaron todavía. Y él que no quería, pues, seguir con ellos, amenazaba con así cuchillo y sí. Bala. Sí. Ay, sí, sí. Yo se llora, hasta mi hermano también, Rajoy, me ha matado. Yeah.
Mi hermano matado, ¿qué cosa culpa? Y él es culpable. Ahora tiene su hijo, 6 hijos, la abuela. ¿Qué mantiene ahora? Ibland kommer handelsmän från floden och frästar med sina varor. Men kommersen går trögt. Indianerna har inga pengar och inte många varor att byta. Torgny har bett Mao, Amadeus son, att bygga en flotte åt oss för vår vidare resa ner för floden för att hälsa på hövdingen Fernando som en gång adopterade Torgny som medlem av stammen. Amadeo verkar ovillig. Vi vet inte varför. Doktor Oskar har mycket att sköta av. Indianerna har egna medicinmän. De kallas bruchos. De klarar en del sjukdomar. Men svåra inflammationer och blodförgiftningar klarar de inte utan läkarhjälp och medicin. Parasiter och infektionssjukdomar är också svåra att skydda sig mot. För bot krävs antibiotika. Me irosti oshiron takamona me ka irosti ramena. Niña, este pamena ka estio. Me ka iroishon ka erosiana. Está bien, negas.
Entonces, dormí. Sí, pe. Dormí. Sí. Eso me va a dejar esto. Recuerdo, pe. Sí, un recuerdo. Sí, claro. Ajá. Ya, dormí. Haces. Un recuerdo. Eri y yo. Aquí. Mañana. ¿Qué dice, no? Ahí está. Dale. Sí, te quiero ayudar. Y no, te quinca de este lado. Fame. Ahora. Allt är klart för resan till Fernandos by. Torgny är ivrig att komma iväg, men Amadeo bestämmer istället att vi ska fiska. Man krossar den giftiga roten från en speciell buske, barabasco. Den vätska som då kläms ut i vattnet gör att syrehalten sjunker. Flera dagars väntan går Amadeo äntligen med på att resa till Kimaripitar, den by som ligger längre ner för floden, där hövdingen Fernando för 17 år sedan upptog Torgny som medlem i stammens gemenskap. När Torgny var här den gången var Fernando känd som en av de stora talesmännen för Ashaninka-indianernas rättigheter. Vi följer flodens egen rytm och dess väg in i Amazonas. Avstånden här känns oändliga. I synnerhet när man vet att vi på den här floden skulle kunna fortsätta i ytterligare drygt 600 mil innan vi når fram till Atlanten. Amadeo är tystlåten under färden. Även Marta verkar frånvarande. Vi är framme i Kimaripitar. Men nu verkar byn helt övergiven, död. Från en hydda kommer en pojke och berättar vad som hänt. Me que me po kamana ki pa hiena. Tena hingi itiari no shabe tanaka tonwari ki me ke. Yo inha tanaka na tonwari ki. Me kiri osti ki. Rindi pa shini pe yo kasabe ka tiri sendero. Itzonga kiri ya hei ta kiri naru tirai na no shana ka na tonwari. Me ke me
y pocas que te querimos quitar, te querimos que me bueno, y pocas que ya me los que ya me y guaje y tamá que no sean dame puesto tenis y lo te puesto tenis me los que cama está cama que mañana y puesto tenis te son cuatro ni más chiquilla tañaje tañaje y chiquilla se dio me que me nadie ya máquina que a mí nadie los que no pocas quiero ahora chiquilén que alguien no sabe cantar sabe cantar para chiquilén ay no sabe No va a caer los tacos, acá tengo meten a la niña, esta patria que tengo a la mano. Ya va a quien ves. Ya, que nada. Y los tíos andan a caer nada. Y el piñaco está aquí, y pide yo andan a caer y todo aquí. Todo aquí. Y los niñacos están aquí, y todo aquí. Todo aquí. Un gran entonces. Todo aquí. Ya ve, están aquí, me quito un taco. Y los tocamos. Tocamos un taco. Curare que ha sido y la niña está aquí, bueno, yo está aquí, ¿quién está aquí? Yo está aquí, Me quiste acá, quiero me que llama a curar, ni me voy a hinchar. Y ponga andando acá. Ponga andando acá. Y la niña está. Y la pirente, pirente, son ganas aquí, tío. Tempe, y cama está aquí. Cama está aquí, tío. Cama está aquí, tío. Y cama está aquí, tío. Y yo miro de que nane, tío, parte igual. Det var här som Torgny blev adopterad. Blod av deras blod. Själ av deras själ. Det var också här som Torgny spelade Beethoven för Fernando och hans by. Dagen därpå kom en kvinna fram till honom och sa: Du kan väl spela den där musiken igen. Den som gjorde att vi kände oss som fåglar. Splittrade känslor. Vi beger oss till Fernandos nuvarande by längre in i djungeln. Amadeo säger att Fernando och de nybyggare som han nu lever tillsammans med fortfarande har kontakter med Sendero. Och vi lovar honom att vårt besök i byn ska bli kort. Bara för din skull, Torgny, säger Amadeo, ska jag ta med er dit. Nu förstår vi Amadeos ovilja att ta oss på den här resan. Fernando betraktas som förrädare och Amadeo vill inte träffa honom. Så stolte hövdingen över Himaripitar. Här är vi inte välkomna. Vi vet inte vilka av byborna som är senderister.
Det är som om det vilar en förbannelse över byn. Amadeo vägrar att tala med Fernando. Fernando ses som en förrädare och han är utesluten ur Ashaninka-gemenskapen. Torgny delar den traditionella broderskålen med Fernando. Men deras möte är stumt. Det gör ont i Torgny när han ser Fernando. Men vad hade Fernando för val? Samarbeta med Sendero eller bli halshuggen? Återvägen vill Amadeo understryka att alla Ashaninka-grupper inte har gått samma sorgliga väg som Fernandos. Han berättar om en grupp som flytt undan den politiska förföljelsen och terrorn för att kunna leva i frihet och bygga en ny by. Pitirinkini, djupt in i djungeln. Amadeo är beredd att ta oss dit, men han varnar. Det blir en svår vandring. Sendero Luminoso, den lysande stigen, grundades av Abimael Guzman, en universitetslärare som såg sig själv som den nya efterträdaren till Marx, Lenin och Mao. Ordförande Guzman hade inga planer för hur ett framtida samhälle ska se ut, men väl hur revolutionen skulle genomföras. Ungdomar rekryterades med våld för att delta i striderna och många familjer splittrades genom gerillans hot.
Det enda vi vet om byn Pitirinkini är att byborna har flytt för att försöka börja ett nytt liv utan rädsla. Varken Amadeo eller någon annan från hans by har besökt Pitirinkini tidigare. Kanske letar vi efter den idyll som inte längre finns. Förvirringen bland indianerna har många gånger varit total. Paramilitära grupper har gjort det svårt för byborna att identifiera sin fiende när de besöker byarna och utger sig för att vara på deras sida. Vid upprepade tillfällen har mord och övergrepp skett på civilbefolkningen. Nära en halv miljon människor har tvingats på flykt från sina hem. Media hora. Otra vez. Otra vez media hora. Todo ni nunca mantempi. Yo me ponía viniendo chitirico aquí. No coi que a mí pero te no ni darira terrorista en poca acá. Sé que no charo acá acá. Estira pion con la te no ni inter en poca gente. Te no ni entren pues o sé que yo aquí está que pega ni un shining cape acá sé que ni entraba que o sé que cama que ni entraba para que te irá a meter a herir o yo que terrorista que en tiempo te charuana que sé que cama na que shining cap no ora en la pena o chunga que o cama que hay no cama que y ni entraba para que y no nunca antes que vendo chitirico sati irá a meter a usted na meca na rande irine aquí na noca no munga raro caminar o sé que na shinon caga te mena o sé hay no tachi te mena shinon camen ai no yanta na tana na o seki ira como pion con na kate no niteri meka iro no kan impiri meka a toro ni como a 20 pone anta chitrico que pincaman ta peri pincaman ta ta pena meka 20 anta o chitrico te no niteri pion con en poke ya pasi pira ku chave en poke ira anta na ta pena te no niteri iro no kan da que impiri meka a pa toro ni nero y naru ni ufura ay no quiere a cojo cana que na entero no cojo cana que na iría ni ay te asco ten un nero y meca naru meca tachi meca este ni lento pero ten un nero y naru ni meca meco si acanta viro meca pa meca pa mi tacu ten la meca vinte pijate un chitirico que pingama me tacu tapa en la meca o sea que no le entero no siento irá a beta con ni tan irá mi tacu y este na acá meca mira que na meca naru no sé que ni irá acá. No, no, cada que mira.
papas militares. Ya me tengo la defensa civil y se escapó. Otro no se sabe dónde se lo. Esto acá. Prohíbe, pues esto, senderista, acá prohíbe, dice que acá. Sí, sí, camina, sí. Prohibido. Esto, Ernesto. Ernesto ya. Sinquireri. Ya. Y se ha matado defensa mató. Civil. Defensa civil, ya. Defensa civil. Ya, no, ya. Sendero, no. Defensa no, civil. Sí, ya, ya. Sí, ya. Enligt Amnesty International har mer än 10 000 människor mördats av Sendero Luminoso och lika många av paramilitära grupper. Varta kokar maniok åt oss. En rot som är indianernas huvudföda. Den har en smak som påminner om potatis. Ny morgon, fortfarande regn. Marta åkallar regngudarna för att få dem att sluta. Den färska palmmärgen är en av djungelns alla delikatesser. Den här regnskogen är Ashaninka-indianernas naturliga hem. Här har de uråldrig kunskap om att ta vara på frukter och växter. Och här odlar de sin maniok. Kött får de genom jakt med pil och båge. Och i floden fångar de fisk. Men djungelns stora rikedomar är också ett hot mot ursprungsbefolkningen. Så ser vi den, byn Pitirinkini. En samling hyddor, nybyggda i en naken uthuggning mitt inne i djungeln. Bybornas misstänksamhet mot oss är total.
De tror att ni är senderister, säger Amadeo. De litar inte på mig heller. All the cigarettes and the It's all for Martha. We should give all this to Martha. Give this to Martha. Vi plockar fram de gåvor vi fört med oss. Men byborna vill inte ens ta i de saker vi lägger fram. Bybornas tystnad är kompakt. Kanske tror de att även Amadeo tvingats till samarbete med Sendero. De ser på oss. Antagligen ser vi ut som ytterligare några av de många kolonisatörer som under 500 år har förtryckt Amazonas indianer. Stämningen börjar lätta. Efter flera timmars tvekan har vi blivit accepterade av byborna. Hövdingen delar ut gåvorna. Ja.
8. Una pita se te pone. 4, voy acá. Acá, puya. Mucha caída aquí, no me aquí ni 3. Los. Kvinnans lungor var svårt angripna och andningen hade nästan upphört. Hade vi kommit senare hade hon inte överlevt, säger doktor Oskar. Byborna tror nu på Amadeus och Martas försäkran att vi kommit som vänner. Och vi får tillåtelse att stanna i byn. Allt fler nybyggare flyttar in i det som traditionellt är Ashaninka-indianernas områden. När det moderna samhällets behov av att exploatera naturtillgångar rubbar den ekologiska balansen hotas grundvalen för Ashaninka-indianernas hela existens. Pihine, no saru anak. Pishian akiri ka, no akiro pihina, no akiri yuka hakomba pishianin ka hine. No songa akiri pugiere hine. Iro de no saru anta kari ka kari no shianta na kain. Como naro tenio vete, te naro historianti no ne, na inti kanti riki naro rite anero no sangue na te tenio te no sangue na te hine. Iro taki naro rino kaman taki en primegan hine. Ke taki saitri yare ta pagna ikandi na takiri yuka hakomba itari. Yuaran taki yuran kapinita siri kapin, ke takasti teno nere sin poca frunos kakitan. Su hija ha muerto, que ha explosionado dinamita. Dos hijas ha muerto. Sí. Y fue ni que andar ahora, yo voy a querer.
meca que tak sai dir yare ta pagna kandi na sakiri yuka kampai tare yuaran ta ke yuran pa pini ta sri chapin ke ta kasi teno nere sin poka sin sa ka ya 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 él dice que ha matado Eulogio que no ha visto naro tenio vete tenaro historiante no ne nainti kanti ri kanaro rite anero no sangue na te tenio te no sangue na te ne iro iro ta ke naro ri no kamanta ke primegan ne me que poca heita na cosa que yo aquí con gari y que ha heita pa que llama heita que pistola pe y candi no poqui mega no rigan stempi cameza pinzamete pimpanki te shinki pimpanki te canere pimpanki te ora pitoso ora que mito quiero pimpanki ta hirotsi el ha con pimpiman ta herori que no canan aquí andar ha con pamena herori mega tv no ahí niro ari nama que pina y tiene mega que ameca hiora con baita acá mega ari ganista que cualquier un poco naje caro un poco naje avión un poco que pase a abrir copetero pasienta ya pase caro piaro ne pepa y estás en mar el pobre y tal cine alguien me está quería matar vida que nadie yo come sendero un tema es noaro ne un tema es ir a pecar a shani cape y aro ne pe un tema está un poco a cota que ahora con voy tari un poco a cota que fresara un poco a pasita ya pitinta ne pasita ya paita perico se que cama yo quería matar vida que nadie ir y canta que nadie ir buscar a ti me canina al picanta que nadie me santa que nadie me ahora ora ini ro pasina este mega que amo quieta acá mega narori acá mega hay veces no digan está acá paro que mujan se apite mega medio año y lo tan si poca que yo acá mega patro y lo acá no está que nabre no shia na caro anto no shia shia beta acá no ma beta que hinchato si ah que na tañajero no itzar mega ta si te mega tenero menos itzar opinia que nabam y lo atengo menos tengo teno tengo te amega te anejari no zapato no ma que encaste no hino o camantari menos shinto ni un tame gaño ti hain seri acá este pa veni o camas usted iro no canta que teno ninteri jimeca yo que acompa maredero a este insametro hinchato a este teno ninteri a xánica o sé que teme camanchi meca no xánica o sé que pea insa me yura me kirio xiato catón que empiri o sé que camanchi a xánica kirio yo a canta que ya a vetari xivir yo a canta que in iro no canta que empiri a ario carate meca que ta taitri ya reta pa que na escandi na ta kiri yo que acompa etari. Vi börjar allt mer förstå att den oförstörda by vi söker kanske inte längre finns. Terrorista, paita que a mí yo antana, paita que a mí que yo tengo mi tajer y me que paita, me que a mí que yo que también, ahí está no sabe quién es acá, pero lo que a mí que yo, porque no que ya mataba esta página, no lo ripaita, pero que anterior yo camino en área, tenía otro terreno, en poine no capaita, ahorita antiguamente, de cachete anterior, en poine, yo a este, que también que porque no quiero a este. Quién acá y está quién en el chato chiqui, paito hiterino quién a quién me tiene no niaje no sabe está acá paita no hay acá ni no me can no ves iría acá capiche y poca y está nadie así ni capé ves iría ahí está que está que idiori llora acá paita de bien se idiori poca no quiero idiori llora lloran tapa quién a idiori acá no charo y ni narori llora acá paita idiori tena no sé a ver tan acá no lo digo canta insa te ahora acá no sé que tan mana no sé a nadie yo aquí no me debí insa y yo ahí canta y yo iru acá yo ya este iru aquí no paita que iru yo inventa nadie paita un pano pues está aquí paita un pano está aquí cachinante no sabe quién aro paita no sabe cabe de acá ahí te no sabe quién dipera cachin no tiene anta ni di no banco ahí te no sabe quién que me quedaría cara tío meca yo comentor ne meca meca yo cam meca y pisame tonta na aquí naro la campa comunidad no tiene pitirin tiene Torgny blir överrumplad och mycket rörd av denna gest.
att bli utnämnd att bära hederstiteln Padrino, att bli gudfar för byn Pitrinkini, att åter bli upptagen som Ashaninka, blod av deras blod, själ av deras själ. Nästa morgon överraskas vi av att byn är fullt dekorerad inför invigningen. Amadeo börjar ceremonierna och pekar ut i vilka riktningar byn sträcker sig. Han talar om rätten till jakt och fiske och om att de alltid måste försvara sin jord. Mari, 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 mari,
Muy bien, cuando te muere de Suecia, que presenta pues que tu hijo Yane, igual que a ti pues acá. Muy bien, Torne. Sí, muy bien. Ya, te agarré bastante. Muy bien, muy bien. För att finna Shaninka-indianer som lever kvar i sin kultur i Amazonas djungel. Och vår långa djungelvandring ledde fram till en by, till några hyddor mitt inne i djungeln. Así, no se mentira, a mayor y a más sopa, a maquilla. Tala om för alla att det enda vi Ashaninka kräver är rätten till våra liv här. Respekt för vår kultur. Vi är alla skyldiga Amazonas indianer den respekten. Som hövdingen i Pitirinkini sa, det finns ju bara en sol.